Eller fan är den då? Den här är... Känn eller mig på, vad säger Säger du? typ. Nej, jag säger ju hellre Både en och, meatball så jag kan mikro ännu mer. Kör meatball så köper du med hjälmen så du tar över creeps. Ja, och Så har jag staff får man väl en till. ja. Det är Ja, bra. bror. Bror, ja. Nej, men vad fan. En alkemist är nice. Alkemist, det var länge sedan. Får vi Man tar en alkemist. schyssta staffs. Okej. Nej, du kan klicka precis för mig. Du kan Du fick klicka inte med välja. mig. Det är vårt jobb. Ja, men det var jobbigt. Jag ville ju klicka innan. Razor. Razor sick mot Bristol. Han bara försöker jaga mig över hela. What up, dog? Stealing your age damage. Jag pickar något där. Oh shit, jag pickar där. Jag är galen och jag är De har ju nice. buffaren med guldet. Grievous greed, Ja, gold fast det finns boons, ju inte cap lika många increased. bounties längre så det är lite Nej, just det, tråkigt. det finns. Det, alla får väl lika. Får jag liksom Du bonus får. bounty? Ja, du får. Men måste han För plocka om upp någon den typ? annan tar Nej, då får inte du bonus utan det. du måste trycka själv. Ja, så du får gå runt och ta Ja, bounties. skaffa travels och springa runt och plocka bounties. Varför Är inte? det Nej. fortfarande bra med Nej. mock? Eller ska man köpa den här jävla... Jag tror Ska man det. köpa... De Vad köpte det heter igår på det? TIA i alla fall, såg jag. De köpte bockset. Okej, det är bra. Förut köpte de ju... Eller så vart det ju... Battlefury. Dåligt. Ja, exakt. Men det känns ju tradigt. Spelling Battlefury. Man vill ju jaga folk. Raiders. Yeah. Fick råd med det. Jag vill bara springa, jag vill inte slå på dem. This one hunt them. Thanks. Jag är confident. Vad är det Men du har någon sån här battle pass alltså. här för något? Ja. Klart. Klart som korvspad va. Easy now, this time is explosive. De är ingen roligt lag alltså. Hatar de att ha Bristol, Ricky och Parch. Bounty Rune Multiplier 3,5. Nice. Fan sick dude. Så den Bristol. Ricky kommer ju vara någonstans. Tråkigt. Ja, det kommer ju vara en Ricky och jag är inga centris. Så. Det är ju det. Ja, han är ju här. Jävlar. Nästan först bland. Jag blir lite jagad av Brissen. Får du runt honom då? Jag tror det. Nej, jag tycker inte. Okay. Jag fyllde precis first blood. Oj, herre. Vi fick tre bounties. Och de fick first blood. Just telling you guys what's happening. Yep. Thank you for that. Ah, men putte boy. Och så har de ju denied att creppers i mid. Det var nog lichen, jag vet. Nej, du var patch. Tycker han kan inte göra det. Jo, han kan hucka in dig i basen. Ja, just det. Hade du glömt det? Ja, just det. Om man får portal key direkt. Blinkar han in i skugen och hookar in kreppert. Står det där resten av matchen. All right already! Ja, så jag blir... Jag vet
vet inte vad jag gör. Jag får inte riktigt spela spelet som man vill. Han skaffar en sån där sten och så. Han är där. Ja, det är nice. Men passar ju på den där. Hans auto är lite sloware än på grund av honom. Ja. Det är inget. Har du köpt botten? Med? Mm. Nice. Of course, do you think of a nap? Yep. Oh, Pudge, you are a little shit in your head. Ha! Missed it. Nice hook. Give it. Oh, jävlar. Använder du korrekt? Nej, men chilla lite mer. Jag har en... Jag har boots också. Du kan få använda den först om du vill. Åh, tack. Så. You shaking my brew! Kurren är lite läskig, men... De tog en konstig väg. Ja, tar en liten genväg. Det går bättre lite. Vaha, de pudlar. Men koa på det! På det, pudde! Waven är här. Pudde? Ja. Pudde boy. Kill that bitch. No. Kill that bitch or eat that cock. Alltså, jag har ju en centrum, men jag lägger den heller på den. Men, pudde boy. Oh, nej, han kommer ju ha en centrum här någonstans. Om man äter den där direkt. Jag hjälper den inte. Nej, jag kan inte göra något mer. Han försvann i centrum. Ja, han diver. Det jag är. Jag kan nog dö här. Ja, GG. Ja, du kan fan också åka på den. Anybody. Nej, jag klickar precis på min fucking... Grej, fitt Ricky. Ja, han är rätt äcklig. Äcklig. Ja. Färna bottas. Ska jag springa och plocka den då? I'm on my way. Miss Ricky. Åh, den där jävla Quill. Han har en Quill och en Ring of Health. Ja, det är ju rätt så grej. Tror inte vi kommer kunna döda han igen. Jo då. Jag är jävligt rädd för att springa ut och... Ricky kommer ju bara stå och vänta på bara. Jag försöker. Får fan 10. Hur ser det bra ut? Han går mot dig. Oj då. Är han person eller musikrell? Jag har hårt här uppe så. Oj. Då är det nästan Göran Persson. Nej, ofta! Wow. Ofta han sprängdes när... Det var ju framifrån. Ja, jag tyckte att han hade väl cool... Alltså, det var väl av cool. Ja, ja, okej, okay, okej. Miss Puddeboyen. Miss Pudde Boy! Ricky mitt. Oh, I'm dead. Probably. Cause Ricky guy is here. Nej, jag vågar inte ens hooka. Nice. Runa somewhere. Where's my rune dick? Ward. One huge
cut the word, please. Alltså han hoppar så löjligt mycket. Vi kommer åka på det här. Va? Han spottade inte än. Nice. Jag är stunnad. Ja, framifrån. Ska vi ta en shrine eller vill du pusha ut? Ja, så. Men det var ju inte först. Miss Pudde. Han är topp. Vill du ta shrine du? Jag köper en pottar. Ah, ja, han har inte en sån. Lion ain't cheap. Ricky Martin. Oj. Nej, han såg mig. Det är bra. Jag kommer lägga av mig. Nu är det runa snart igen, Joakim. En doody-bot. Doody-doo-boo. Jag tror att han rycker nu inte så med. Oh, där var put the boy in. Put the boy. Åh, jävlar vad nära att han tog det. Ricky! Ricky. Gillar han det ju med eller? Loves me. Med espresso kaka. That is not his name. Yes, yes, lol, don't you know no. Especially back. Den kan raka ett huvud. Åh jävlar vad han spottar. Nu rycker den här också. Oj. Nej, jag har ingenting. Jag har kul nu. Ska jag ta? Ja, jag borde chilla rätt hårt innan jag dör. Jag har 5 sekunder att se det på allt. Jag är död. Luna är. Jag löper. Du är död. Nu går vi till shrine tycker jag. Ja, det är en rätt bra idé. Ska du ha shrine där, Jimmy? Nej, det är det. Nom. No. I don't do this. Come on, balls! Oj, kolla, du är en Radiance vid level 10 tänkte jag säga. Oh. Jag måste spara min Q tror jag. Men vi kan, jag droppar en sån här. Han var inte här. Ah, shit! Spot on. Rycken kom in. Ja, just det, shit, Luna kom inte här. Han går ut här. Åh nej, det var Boop. Fälsch. Ja, en lich här. Om du kommer ner hit har vi en lich. Ja, vi får spara ut och spara. Exakt, jag står här borta. Oj, nu smutar jag en till. Va? Luna kom. Wow, Puddeboy är här bort. Oj. Ja, shit. Det var ingen bra högt där. Nej, det var det inte. Till och med jag kunde dodge den, då vet man fan att det är illa. Springer i en rak linje, ja, men så här. Perfekt. Jag är typ sugen på att springa in och ulta Luna, men det är en lite dålig idé. Ja, han kommer ju bara stunna det, känns. Ja. Han är så sugen på killen att han dunkar ut den. Kolla, om jag visar mig. Då kör jag. In så du börjar byta nu så kommer jag. Då. Han vet. Den där Lish. Oj, Lish ville dö.
Har du han? Ja, jag behöver inte slå. Okej. Nej, shuriken. Ja, jag ultar innan han får göra någonting. Nice. Nej, team. Jag fick Luna tillbaka. Men, I sit. Var det en till där? Nej. Jo, det är visst en till där, jag kommer. Super dead. Ja, du är super dead. Ja. Nej, jag är fan inte det. Alltså, jag är en TP här. Vi står och bankar i hans rygg, alltså det är ingen bra idé. Team! Var det en till där? Nej, vi har snott. Nice! Totally lived. Good of the fjäms. Oj, den kanske inte blir starka. Fan, nu har de haft tur med runorna. Ni är aldrig där, jag är! Ricky Martin. Oj. Jag borde gått in några stunder. Vad fuck? Han är invis. Ja, det är inte. Jag portar ut det. Okej. Oj, han jagar dig. Åh nej, 2 CS missar. Come on, balls. Jag är rädd. Där punch. Han har Midas. Midas? Wow. Intressant. Ja. Och han går upp och farmar där. Holy sh. Ja, vi pushar det troligt då. Ska bara springa och möta min kurir innan jag går och... Du fick ställas kurir. Nej, min... All right. Jag använder den. Kolla! Det låg en ward där. Den är min. Oh, jag kommer. Okej, vi kanske inte borde diva. Nej, jag bara husar varandra. Ja, det är en pusher där. De är många här alltså. De är många här. Ja, vi får backa det. Nej. Fuck. Vad långsam. 4 där i alla fall. De får ju topptorn så att... Ja, det är någonting. Till och med lång. Det är rätt bra alltså. När kommer min Aghanims, JV? Aldrig. Vad taskar du är. Gött. Wrecked. Oj, jag gick in och feedade där. Jag portar in om 5. Ja, jag feedar ändå. Okej, jag gör det. Titta, nu är jag här. Ja, men jag är rädd. Jag är rädd. Ska gå då? Ja. Oj, jävlar vad de dog. Eller vad jag dog med. Den studsade till mig från creepsen också! Helvete. Ja, jag tror du fick hela den där på dig faktiskt. Jag fick inte slag på mig. Precis mina TP-mans. Åh, nu. Jag var en TP-1. Maybe I can kill this guy, I don't know. Probably not, and now I kill myself. Baiting though. Yeah. Oh, just, runer ta, guy? Man vill ju köra på nästa också, eller? Det är ju rätt schysst med guld. Jag kommer då. Jaha, jag trodde de hade tagit. Det var ju någon som gick förbi dig. Ja, man, de lämnar ju. De är schyssta. Obviously. De visste ju att du får mer guld. Ja, just det. Oj, där är en rook. Nej, det... Fan vad lich ska vara överallt. De pushar bort stenhårt, men de kanske dör till dem. De dör till dem. Yes. Pfff, Kåran!
det gör det. Arvid vill throwa, ta creeps. Oj, jag dog. Ultisen? Jag portar dig. Oh my god. Ultisen? Jag tepar bort. Let's go and kill them all. Kill them all twice. Please. Jag har ingenting att döpa. Please. Den här kanske vi inte vill köra på. Jag går då. Oj, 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 oj. Den fortsätter, den fortsätter. Men hur kan du nå mig fortfarande? Bristle Dick is coming back in. Ja, jag vet inte om det är någon i det. He's dying. He's almost dying. Oh, you shit face. Oh, kill that guy. Kolla, vi fick den. Nice, lad. Forza. Djurgården suger dock. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Ja! Nej! Better living through alchemy. Nej, jag vet inte om det är någon. Nej, men tumming är precis här. Mm, smaskigt det där var! Ser du taskigt? Gå, Göran! Jag fick 3 av 5. Newman, gå och ta runan istället. This is no run. Det är 18 minuter. This is no bounty run. Yeah, but I didn't say bounty, did I? I said no. Yeah, but you want me to go top, or you stupid, I hope. Yeah, I'm stupid. You're a bitch. Stupid hoe bitch? No, but you are. Nope. Burned. Nope, not even burned upon place. What the fuck? Shit! Oj, för det olja? Det var någon som är färglagde den. Rycker Pudboy bort. Jag vet, därför tror inte det. Om de pushar. Lätt. Mm. Bara om inte är på väg hit så är jag nu. Luna med 3 här. Ska vi springa eller ska vi putta? Ja, run, hur mycket som kan du buy that one? Okay. Jag springer fan inte först. Jag är inte jävlig. Det blir svårt. Let me initiate. Hej! Jag blev cloudad rätt jävla hårt. Jag dog rätt hårt. De hade en rookie där. Jim, hjälp upp mig. Nice. A little shitface, eat my dick. Här är Luna. Kom in, eat a plate. Bait. Men vad fan? Och nej, här är Bristleback bakom mig. Oh, I'm coming too. Han var här någonstans. Där var han. I'm coming. I'm running like the wind twice. All right. Oh nej. Bounties. Ska du ha lite guld? Ja bror, ja bror. Kan ju porta topsen också. Alchemist, lätt allt. Okej. Oh shit, I'm gonna kill you for that, you little bitch. Elak. Taking all the bounties. Good job, man. Thanks. Oj, det var punch på där. Alltså, Rick är ju löjligt stark gubbe. Han lägger en cloud, trycker på ulti och sen är jag död. Det är inte så det ska gå till därför. Jag får det. Nej, det. Jo. Nej. Nej. Mm.
swimming up. A lot of a bunch of bakers. Eggs for me and then for me, eat my pussy twice. Twice? Yes, yes. Alright. Vad krävande du var. Bium, bium, bium. Ska du ha en sån där illusion rune? Ah, här är Ricky! Va? Han är här. Han gick förbi centrum. Jag hade inte ens råd att köpa honom. Det var ju tråkigt. Så vi kör på väg hit faktiskt. Om vi vill. Husen. Oj, här var han ja. Oj, men han gick hit. Oh, kill him twice. Du är ju helt... Varför lyssnade jag inte ens? Do you have the vision? Ja, port? Du Mats. Nej. Han hoppade upp. Hur kan jag göra det? How can you even do it? It's impossible. Nice dude. Jag bara klickade på alla mina knappar och dödade dem. Ah! Armageddon måste jag. Nej, men hörru. Oj. Nu dör jag. Hjälp mig på Steve. Fan vad de har invis. Jävla fjäntar. Fjänt. Ja, deras ryck är ju hemskt. Ja, men du hade Pudge in med Surin också. Nej, han hade fan köpt Shadowblade. Oj. Ja, i helvete. He's a weird little boy. Ja. Minus Shadowblade. Crystal, try to ward up like in the edges now, because we have the entire map. Say goodbye. Oj, nu dör ni. Coming. Snyggt jobbat. Vart är den i Bristol, Dicken? Jag vet inte det. Luna är ju bara farma ut skogen. Hon har köpt en hood. Intressant. Nice. Nice dude. Nice där armadillo. The Hanukkah armadillo. Har du kollat på Friends? Någon snubbe här bakom, vill vi mörda honom istället? I kill towers. Kan någon hjälpa mig? Oj, what is he doing? Men han får mig ändå, jag orkar inte. Han en jävla invis skit också. 10 hjälp upp en mig. I am dead! Nej, titta deras fucking HP. Alla är ett HP! Fan. Oh. Va? Oh god! He's the best in the world. Han kan döda Lich. Nu kommer han det. Nu kommer Bristol backa upp lite. Nej, kan jag inte. Vad sick, dude. Du. Åh jävlar, tjena Davis. Jasså. Jag är rätt ball faktiskt. Your middle tower is taking a drubbing. Radiant structures off of the map. Nej, jag skulle köra. Nej. Nu tränade jag min rator. Kommer funka. Gonna leave my shit. Det är en rätt stor wave bottom. Om man inte alls står. Kolla om booten är kvar. Puddeboy, är det någon som är med mig? Jag vågar. Jag är rätt med dig. Var det mer här? Ja.
Grind. You got the invis. Fan. Det tog ganska lång tid när han nöjt upp den. Vi såg väl något då. Beep up. Var du hemma nu alltså? Avokran. Var det nice i Tyskland eller? Om du fortfarande är här nu så. Nej, grabbar, han är här. Men... alltså jag dör. Jag dör så jävla hårt av. Haha. Du dricker bara. Let's rush. Let's rush. Jag måste rygga. Ska vi porta på? Han missade, han missade på en stund, så nu kommer han ulta. Nej, jag kan inte. JKB. Jag borde inte följa alltså. Kan han ge vision? Har inte BKB. Nej, jag vet. Men... nice. Let's cock your dick. Cock your dick. Bra uttryck. Tack. Jag går och bussar med Brissa back. Jag ska droppa en sentry här så att det kommer någon elak surprise på. Okej. Okay. Han har stenhård det där jävlar. Jag tror vi behöver våran... Woooo! Lever du? Ja, har du. Alltså jag överlevde med typ 10 HP 5 gånger den här matchen. Jätteroligt. Jag tror han är sur. Japp. Han är sur och fyr. Oj. Det är gud. Han är fyr. But we need to continue to ward up. Jag borde köpa den här skiten. Det är så sönder unlock. Kill confirmed. Jag har inga sånt du sa. Jag har inga sånt du sa. Vad är det för dig? Nu är de många här. Säkert en lycka här också. Helvete. Men det är bra. Nu har vi en drisseltopp. Han vill inte jag slåss med. Jag har inga sånt du sa. Oj, han ultade allting. Oj, du blev hookad. Oj då. Vad fan? Men vad fan? Jag tryckte på fel snubbe, förlåt. Men jag har rage. Jag gick in och dog också, det gjorde jag. Nej! Det var jag rätt jävla duktig på. Hans BKB var den längsta i hela världen. Vad gör Valina då? Jag kommer dö! Nej! Varför går Valina bara inte in? Jag vet inte. Bra stackade stunts där, grabbar. Jag tror inte ni kan döda den. Ni kanske visst kan döda den. Det är en ryckig bakom också. Han börjar bli rätt hård. Han har en bash. Har oj, inte, hjälp dig någon. Han har gem. Varför får han inte... Nice. Jävla kallt. Nej, nej. Också. Fan! Han är snabb alltså. Ja, det är riktigt snabb. Du borde nog backa. Joking. Arch, careful. Arch. Arch, careful man. Han säger Arch, careful.
lyssnar inte på honom. Snyggt jobbat, bro. Nice. Ah, fucking god. God of gaming. I'm gonna leave. This'll come in handy. Vad gör Linus sån där staff? Oj, är jag död? Jag vet faktiskt inte. Bättre ulti är gräs med den. Jag rycker i topp och borde. Tifor in faktiskt. Jag har ingen aning faktiskt. Fan vill du från mig? Nu är någon här med Radiance. Det var jättetaskigt. Jag tycker också de är taskiga. Han är Radius. Okej. Köper det som tredje inte. Lite märkligt. Det borde ju bara ända egentligen, så att vi kan typ. Ja, vi blir avpickade eller någonting. Jag vet inte, jag ska hålla mig närmare någon av er. Kill the fucking Luna. Nej, så dör jag. Alltså du. Jag kommer, om vi kan fortsätta. Det är nog där nu. Men lol. Han är inte stående. Så den där jäveln. För i helvete. Fan vad de har invis. Jag orkar inte. Kan du lägga något spets? Wow. Fan! Radiant think fortification can save them. Any port in a storm. Nu får ni fan passa er. Ja. Tjusigt. Ja, det börjar sälja nyckeln. Vad är vård? Har du någon? Ja. Men jag tror vi bara såg den på ögat. Jag tror inte den är särskilt. Var kommer vi torska? Jag vet inte. Jag har typ inga items. Min farm har helt stannat av. Vi borde ju ändå ganska snart känns det. Ja, men nu ska vi springa med dem bort eller? Jag vet inte. Känns som vi behöver hålla ihop fem, annars dör någon av Rickin varje gång. Jo. Och Lina kan ju dö när som helst, men jag kör det bättre. Där var han. Kill that fucker. Man. Miss. Kanske vi har det redan. Nice gig.
Look who's talking! Radiant structures are fortified. Something bad is happening to. Nej, de börjar bli tanke också, det är jävligt. Your top power. Lich går upp på våra. Come up with that on your own. Ja, Lich. Jag löper. Your top tower is under attack. Centrus. Let's go as five. We need to end. I hate cheap. Vi pudde på det snart. Ja, oh, det kan bli läskigt där. Jag tror inte vi hinner slå ett slag på torn innan Lina. Guys, take Roshan first, please. Han är jättesvensk, eller hur? First we rush, then we take high ground. Mm, han är nog rätt svensk. Rätt svensk. Där har vi en fjant pudde bak. Oh, ja! Oh, break. Vem har en break? Det är ju Ope. Lina hade det. Nice. Nu går vi pusha. Ja, nu tror vi kan skita i Roshan nu. Jag kan ta Roshan på buyback. Ja. I'll defend bottom. Det här är tyvärr inga sånt. Jag skickar en raket på honom. Oj, han är inte. Nej, jag sprang in. Nej, inte till mig. Men vad fan? Men för fan, jävla kissspel. Jag orkar inte att den vänder sig precis när jag ska. Oj, jävlar. Tävligt. Jag skickar tillbaks kurren. Den var rätt långt fram. Tim! Ja, jag är ensam. Vi lyckades inte fighta så bra. Ja, jag dog. Fan, 60 HP på tornet. Vem ska jag ge högst till? Så Lina får väl Pure, det kan ju vara rätt mysigt. Är det den? Gyro, är inte det? Jag har ingen aning. Inte jag heller, jag vet. Ge den till Lina. Nej, det, kanske det går bättre för henne än för mig i alla fall, så ge den till henne. Mm. Nej, men är inte din också rätt nice, eller? Den är inte slå dubbelt, men jag får knappt slå någonting ändå. Ja, okej. Ja, jag borde ju se på att slänga upp wards. Thank you. May I have the next aghanims? Aghanims? Yeah, sure. Well, yeah, vet du vad han ser nu? Nej, jag har det. Var det där en riktig rikki alltså? What? Ofta han kan... Ja, jag är död. Det där är rätt sjukt. Vad i helvete alltså? Det där var ej... Ja, rikken är ju... Ja, rikken är riktigt säkert. Nu pushar man bort också. Fan vad dumt att jag drog på. Ska vi försöka... Oj! Dark hole. Ska vi döda botten? Ja, jag tänkte också försöka göra det. Sådär. Ja, det här kan bli problem om han poppar BKB in i... Poppar BKB så vinner vi på det. Oj. Nej! Han kommer... Vad fan är Lina? Där har vi den. Men för i helvete, vad är det för pathingen på det spelet? Tack. Lina är på väg, men... Jag har en till raket på dem nu. Åh, men vi är rätt döda här.
Ja, vad fan. Nu är Lina här. Ja, det är någonting. Utan. Nice! Ja. Alltså det där var sjukt att han kan göra så jävla mycket damage. Jag måste bara byta bort hans satanic och hans BKB så jag är död. Ja. Bara och bara. Ja, det gick ju. Det var inte svårt. Ja, nu. Det var en mot tre. Ja. Jag fortsätter så. Nu borde vi döda den där tomt på 60 sekunder. Va? Vadå? Jag trodde inte jag fick. Vad var det att gå med? Jaha. Två döda, tornet var 60. Okej, men jävlar då. Russian, I mean. Sorry. Russian, you sure, dude. Are you fucking crazy? Jag tror han fick en hex precis på ögonen. Nice. Här finns det väl illusions nu, va? Vass. More illus, yes please. I do not tag the no. Nice. I take this. Tar du osten eller? Jag vill. Det känns som att du behöver den mer. Kan du ha den när du inte har ultimat? Pusha ut med din top illusion. Det här kommer bli en fight mot fem, alltså jag är inte så jävla sugen på det. Jo, ingen fara. Ingen fara. Vi lyckas inte döda Luna. Bara vi inte hookar. Kurren jagar någon. Oj! Vad fan är fel på den där kurren? Ta bort kurren. Jag vet inte hur man gör. Lägg en raket på den. Jag bara stå bakom och försöka hjälpa den som blir hoppad av Rico. Jag önskar att jag hade en sentry, men jag har fan inte. Vi har ju töga. Jo, men... Han kanske inte vill stå framme hela tiden. Oj, han stod bakom. I'm not sure, should be fine. Don't need to take shrines. Vi har nästan fått ner. Det var så fem då. Ja, så länge vi är fem så borde vi ju... Inte ha någon... Men... Ja, men det är en topp och en mitt och så. Nu kommer jag bli hookad dock. Oh, nice. Oj, oj, oj. Jag vet inte om vi vill hoppa in så djupt. Det känns nej, som det vete fan. Åh, oh, där är han. Åh, oh, GG på den där va. Oj, nej, nej. Det är... Men asså! Alltså, den där jävla skiten asså. Alltså. Ja, oh, då dricker den här ju. Fuck, nu har jag ingen bäck med. Nej, jag vet inte hur vi kommer upp där. Yes, I'm not sure we can do this, maybe. Ta bounties med. Bounties? Let me take bounties. Men, är han dum eller? Let me take bounties. Let alchemist take the bounties. Hello. Let the alchemist. Shit. Yeah, sorry. I bet. Oh! Och vad kan man göra för att rädda någon som blir hoppad av Rick? Min push där för push stick typ. Ja, jag vill lämna känns så. Ja. För räddar du själv kan du köpa den där... Vad heter den? Ja, Ghost Scepter antar jag. Ja, eller den där som gör att du... Fast den är dyrare. Den som gör att du typ när du blir under 70% så... Är du odödlig. Ja, ah, Aeon Disc. Just det, så jag tror. Det känns som att den borde vara. Det är det här. Det är det nu, jaha. Här är Regis, vi ska take a fight. Jaha, take the double damage.
helvete, han slår ut. Me or Ark? You, yeah. You get in more That's hits. Now we push, I think. Nej. Här har vi den. Här har vi Bristol. Bristol var här. Bristol is up here. Är du uppe eller? Ja, där är det här. We can try. Jaha. Chilla nu. Oj, nu är det här. Ulti! Spreta och bara backa lite. Rocketen blir med. Jag har inget. Vänta, jag har cheese. Nice. Nej. Vänta, jag hade ju dustan. Team. Jag måste dra oss. Jag är med. Fan hände? Vann vi eller? Nej, jag tror inte det. Vi fick ett par racks i och för sig. Men... Jävla stökig fight. Ja. De bara... Luna buybackade. Då vann vi ju lätt med racksen. Håll koll på Rocky där nu. Nej, de håller på att röra sig. Jag har global ulti nu, så jag kan ulta lite mer som helst. Jag kan bara skjuta in sig skit. Nej, jag orkar inte! Fit patch. Jag såg hon här också. Så fan! Jag orkar. Hon har ju break på honom nu. Om man räcker det. Aj. Jävlar, hon ska få en bot redan. Ja, vi måste defa botten så Luna tar rax. Döda den jävla, men han har ingen buyback. Jag kan buybacka om jag vill fightas. Här också. Vad fan gör han då? Han bara gick in. Ja, kolla inte på sin gubbe. Nice. Nu kör vi. Ingen back. Luna ska ha någon buyback. Jag har en aggister också. Ja, får vi bot eller? Jag kan... Ska jag pusha ut bot så kan jag tappa in. Så. Ja, kan du. I'm pushing out. Alchemist. I'm buying eggs for... I can TP mid if you continue. Blir det ingen mid then? Jo, man... Jag lever inte än. Alp, kom här. Ja, jag kommer. This will come in handy. Fan, jag kan inte... Oj, trycker. Nice. Han är där, fjant. Oj, vad roga. Han har breakat, fan vad underbart. Det är Patchy. Huh, okej. Break på ben. Nu spannar han över här. Så är det den timingen nu? Nej, den är inte bra. Nu kör vi bara rakt på. Ja. Oh, det gick ju till slut. Då. Vi behöver en break.
Nice. Nice dudes.